för att då introducera Tobias Bäckman från Transiro. Och även du får en varm applåd. Välkommen. Tackar, tackar. Mycket. Jag vill börja med att tacka alla er för att ni visar intresse för att vara här idag. Och utan er hade jag aldrig haft den här möjligheten att stå här idag och prata för er 15 minuter. Så väldigt stort tack för det. Och jag vill börja med att prata om en upplevelse som min kollega var med om för några år sedan. Där han var på en IT-föreläsning med många olika föreläsare som föreläste om olika sorters IT och olika lösningar och framtiden. Och det var specifikt en föreläsare som pratade om framtiden och om förarlösa bilar. Och att i framtiden så kommer vi ha väldigt mycket förarlösa bilar och det kommer minska antalet dödsolyckor i trafiken. Och det här lät ju jättebra och alla var väldigt positiva med, men det fanns en i publiken som var väldigt frågsam och hade en väldigt speciell fråga och frågade till föreläsaren att ja, det är ju väldigt bra att vi kommer minska antalet dödsfall i olyckorna, men hur kommer vi då hantera det nya problemet med betydligt fler dödsfall på sjukhusen? Och alla var jättefrågvisa. Vad menar han nu? Till och med föreläsaren undrade och ställde frågan. Nu får du nog förklara lite mer vad du menar. Och då visade det sig att den här personen, han är en transplantationsläkare och jobbar på ett sjukhus här i Sverige. Och han sa att mycket av de transplantationer och de organ som de får för att ge till behövande kommer från personer som dör i trafiken. Och om vi kommer minska antalet dödsfall i trafiken så kommer det istället öka antalet dödsfall på sjukhus med folk som inte kommer få de här organen. Och självklart hade ju inte föreläsaren något svar på just det här problemet och ingen annan i publiken, men det blev ändå en tankeställare och kollegan kom hem och berättade det här för mig så fick det oss att verkligen tänka om och att om nu en utveckling i transportbranschen som i självkörande bilar ställer till det så mycket bara hos sjukhusen. Vad kommer det då ställa till för själva transportbranschen? Vad kommer hända med den? Om så mycket händer bara där, hur mycket kommer då hända inom transportbranschen? Och med det i tanke så började vi våran resa. Och därför står jag här idag. Vårt bolag heter Transiro och jag är grundare och vd, heter Tobias Bäckman. Och vi bygger molnbaserade produkter för transportbranschen. Och vi försöker få gemene människan att få en bättre vardag med mycket mer effektiva och miljövänliga transportlösningar för transportbranschen. Och vår bakgrund då, så är den lite annorlunda jämfört med andra startups. En del startups, då får man en snilleblick, bygger en prototyp i garaget och så. Men hos oss så, mer än 5 år sedan på min tidigare anställning där jag jobbade som på TXL, konsultbolag, så har vi fått in för länge sedan några bolag inom transportbranschen som har efterfrågat olika unika lösningar för just deras verksamhet. Och eftersom tiden går så har vi märkt att fler och fler olika bolag inom transportsektorn efterfrågan, nya IT-lösningar unika för just deras verksamheter. Och sen hade vi också den här föreläsningen min kollega var på. Och sen för bara 3 år sedan kom Uber och revolutionerade taxibranschen med sina nya IT-lösningar, sina nya sätt att titta på branschen och hur de hanterar sina transporter. Och det revolutionerade just taxibranschen. Och det var då vi såg möjligheterna med att revolutionera hela transportbranschen. Så att då valde vi att produktifiera och bolagisera våra produkter som vi då har jobbat med och startade Transiro 2016. Och vår affärsidé är som sagt att få den gemene mannen ge en effektiv vardag för dem genom att erbjuda effektiva miljövänliga produkter för transportbranschen. Och detta gör vi genom att försöka korta ner leden så mycket som möjligt, försöka få människan närmare transportbolagen. Om man jämför det med hur det har sett ut sen tidens begynnelse inom transportbranschen så har det varit väldigt komplicerat. Du har haft väldigt många olika system utspritt. Du har jobbat mycket med leverantörer och du har varit väldigt långt ifrån slutkunden, slutresenären. Och en del av våra molnbaserade produkter som vi har försöker vi erbjuda möjlighet att ge transparent information ner mot slutresenären, mot dina kunder och mot dina leverantörer. Och för att kunna göra detta så har vi bland annat en del appar, både mot våra förare eller mot transportbolagens förare och mot deras slutresenärer.
Vi erbjuder också produkter för att ge möjligheten för transportbolagen att göra väldigt enkla uppföljningar via rapporter och statistik och väldigt, väldigt mycket data som vi gör väldigt mycket lättillgänglig för transportbolagen så att de väldigt enkelt kan göra uppföljningar och på så sätt kunna effektivisera sin verksamhet på rätt sätt. Vi har också faktureringsmoduler som automatiserar faktureringsprocesser, beräknar fakturor automatiskt baserat på kilometer och timmar som är en del av de data som transportbolagen behöver för att kunna skapa sina fakturor, ta betalt för sina tjänster helt enkelt. Och exempel av en av våra produkter då, som är vår förarapp som ser ut så här och där vi jobbar mycket med hållbarhet bland annat åt föraren. Så att föraren ska på ett enkelt sätt kunna köra mer hållbart med hjälp av vår app. Och det kommer ju i sin tur spara bränsle, det kommer spara på miljön och det kommer också minska slitagen på deras fordon. Så att det är en win-win både för transportbolagen och slutresenärer. Och vi jobbar med appen också med realtidspositionering genom den inbyggda GPSen som sedan möjliggör att systemet kan automatiskt beräkna ankomsttider till hållplatserna, de destinationer som fordonen är på väg till. Och vi tillhandahåller också all typ av information som anses vara viktig för föraren så att de ska kunna utföra sitt arbete i lugn och ro. Och ett konkret exempel där våra produkter används idag är ett exempel som kanske det mesta av er känner igen er. Och om vi tittar på vädret idag och igår så kommer ju snön ganska fort här i Stockholm och i Sverige. Och hur många gånger har vi inte stått på en perrong och väntat på ett tåg? Vi ser hur minuterna tickar ner tills det här tåget kommer. Det tickar ner till 0 minuter. Ändå dyker aldrig upp något tåg. Och man står där och fryser och huttrar, kommer komma sent till jobbet. Och sen ändå så hör man till slut en röst som berättar att nu är all tågtrafik inställd. Och ni får be er till ersättningshållplatserna för att ta en ersättningsbuss istället. Man går dit, man står där och vet inte när den bussen kommer komma. Man står och fryser och har ingen information som slutresenär överhuvudtaget. Till slut kommer bussen och man kommer in till jobbet 3 timmar för sent. Men det har ju funkat ändå. Men du har ju saknat väldigt mycket information där på vägen. Och det här är ett problem som många av våra kunder har jobbat med. Och det är ett problem som många av våra kunder har löst med hjälp av våra produkter. Ja. Och en del av de kunder som vi har hjälpt under vår resa är bland annat Bussakuten. Som jobbar just med tågersättning och med bussar. De har kunder, tågbolag runt om i hela Sverige som de jobbar med och erbjuder tågersättning. Och vi har också Tågkompaniet som är ett tågbolag som har över 5 miljoner resor per år. Vi har Arlanda Express som är Stockholms tåg från Stockholm City till Arlanda flygplats på bara 20 minuter. Och med hjälp av de här kunderna så har vi kunnat få ett riktigt bra resultat. Och efter bara 9 månaders verksamhet så har vi från en början där vi inte hade någon omsättning eller några resultat värt att nämna gått till nästa kvartal Q2 där vi har direkt ökat upp omsättningen till 500 000 kronor och redan gjorde en vinst på plus 166 000 kronor. Och kvartalet därefter Q3 då har vi nästan dubblerat omsättningen igen. Gått upp till 1 000 000 kronor i omsättning nästan och fortfarande en vinst på plus 145 000 kronor. Och det här är ett resultat där vi är väldigt nöjda med och utöver detta så har vi också haft en nyemission som vi har nyligen stängt för att ta in nytt kapital. Vi tog in 5 miljoner kronor och vi fick en täckningsgrad på 190%. En övertäckning till cirka 9,5 miljoner kronor. Vi är väldigt stolta över det och vi är väldigt nöjda att så många investerare vill visa sitt intresse, tro på oss och vara med på vår resa i framtiden. Och med det här nya kapitalet så kommer vi i framtiden då se till att öka antalet säljare och på vår sälj- och marknadsavdelning. Och med hjälp av det kommer vi försöka etablera oss på den svenska marknaden med våra produkter. Och sen kommer vi även undersöka en internationell lansering av våra produkter i hela världen. Och sammanfattningsvis då, vad är potentialen i vårt bolag? Det här brukar vi säga att vi har redan idag väldigt bra och stora kunder som använder sig av våra produkter i delar eller hela sitt flöde i sin verksamhet. Vi har idag kunder i 3 olika segment. Både inom bussbranschen, tågbranschen. Och även taxibranschen har vi kunder idag som använder våra produkter.
Och Sverige är ju en marknad som har väldigt höga krav på sina kunder och sin verksamhet. Och om du nu lyckas erbjuda produkter som fungerar på den svenska marknaden, så är inte steget så jättelångt att ta att gå internationellt. För att internationellt sett är oftast ribban betydligt lägre än vad vi har i Sverige. Så har du produkter som fungerar där, så har du väldigt goda förutsättningar för en internationell lansering också. Så det ser vi väldigt på. Och sen återigen någonting jag är väldigt stolt över på att presentera är ju vårt resultat. Om man tittar på ett vanligt startupbolag så brukar det vara ganska normalt att kurvan ser ut så här, att resultatet går ner, du gör minus till en början, du jobbar på, du vänder resultatet, går upp till plus minus noll och så jobbar du på, så till slut har ett plusresultat. Men Transiros utveckling, som jag sagt tidigare, går från dag ett spikrakt uppåt. Vi har ökat på omsättningen, vi går redan idag med positiva resultat och det är vi väldigt stolta över, att redan efter bara 9 månaders verksamhet redan göra en vinst och redan bevisat att våra produkter fungerar där ute. Och det jag skulle vilja avsluta med, avrunda med, ytterligare ett exempel, gå tillbaka till det här med förarlösa bilar. Att idag är ju egentligen förarlösa bilar redan en del av våran vardag. Vi har ju Google, de kör redan förarlösa bilar idag i Kalifornien. Tesla håller på att vidareutveckla sin autopilot som om några år kommer vara också göra deras bilar helt förarlösa. Så låt oss säga om man tar i om kanske 5 år så kommer förarlösa bilar, lastbilar, bussar, taxibilar, bubilar, de kommer åka runt på våra gator som en del av våran vardag. Och att vi kör våra bilar själv kommer vara ett helt minneblott. Och det bolag som kommer vara på rätt tid och rätt plats kommer kunna ta väldigt stora delar av den här marknaden när hela transportbranschen transformeras och förändras på det här sättet. Och jag tror att vi har satt de förutsättningarna för att vi ska kunna vara där. Och vi hoppas att alla ni är med oss på den resa i framtiden. Det är allt jag vill säga. Tack så mycket. Vi får en varm applåd. Jag måste erkänna att det gick ganska fort från det du beskrev först och det var vinster och resultat över till förarlösa bilar. Kan du förklara det? För det är ju så att säga den här wow, uff, det, ja. Där vill ju alla, nu ska vi vara med här, förarlösa bilar. Kan du förklara lite noggrannare det ni gör idag och vad, på vilket sätt kommer förarlösa bilar in som potential för er? Vi bygger ju som sagt molnbaserade produkter för transportbranschen för att effektivisera deras marknader, deras verksamheter. Och om transportbolagens verksamheter kommer förändras i framtiden till något helt nytt, så är det väldigt viktigt att de har de IT-lösningar och det verktyget för att kunna hänga med i den förändringen. Så att när transportbolagen kommer förändras med till exempel förarlösa bilar som kommer komma, så kommer de behöva göra väldigt stora förändringar i sina IT-lösningar, hur de jobbar i sin verksamhet. Och då har ni det verktyget? Då har vi de produkterna som kommer hjälpa dem i den effektiviseringen. Hur tar ni betalt för de här produkterna? Är det liksom att ni får någon licens eller beskriv? Väldigt bra fråga. Det är så att vi har främst jobbat med abonnemang. Så att du har en kostnad per månad per fordon. Och den kostnaden beror ju på hur många produkter, om det är en helhetslösning eller bara delar av våra produkter du har. Så har du en speciell abonnemangskostnad per månad per fordon. Och sen har vi också konsulttjänster eftersom vi jobbar väldigt mycket inom transport, så har vi väldigt mycket erfarenhet och kunskap där. Så att det finns också möjlighet att göra unika och specifika anpassningar i systemen om kunden efterfrågar, och då kan de beställa konsulttjänster från oss också. Mm. Och sen har vi också startkostnader då. Men främst är det abonnemangskostnader som och det är intäkter kommer på. Till följd av den affärsmodellen som ni redan går med vinst då? Ja. Hur ser det ut på konkurrenssidan? För om ni är ett startupbolag som redan efter ett halvt år går med vinst, så måste det finnas fler som tycker det här var ju en himla bra nisch, där ska vi in och konkurrera. Det finns många konkurrenter. Scania är en stor konkurrent som jobbar både med transport och med IT-lösningar. Och Nobina har precis startat ett bolag som heter Nobina Technology som också ska komma med innovativa IT-lösningar för transportbranschen. Men det är en bransch i förändring som har behövt en förändring under en väldigt lång tid och har inte gjort det. Så att de ligger väldigt efter. Och det är nu de här nya bolagen med nytänkande idéer, med nya produkter som kan ta del av den marknadsandelen. Men ni ligger alltså först.
vågar man sticka ut huvudet så mycket? Eller när du säger Scania och Nobira, det är ju liksom rätt kapitalstarka konkurrenter, då kan man ju bli lätt rädd. Absolut. Att ni ska klara den konkurrensen. Absolut. Ligger ni först eller varför kommer kunderna till? Många av våra produkter är väldigt unika. Och att vi samlar alla produkter hos oss, så att istället att du har en produkt som du köper från Scania och en produkt som du köper från Hoge eller liknande, och att du plockar olika produkter, medan vi kommer ge en helhetslösning där vi syr ihop allting i en och samma påse. Mm. Där är vi väldigt unika idag. Mm. Hur kan ni skydda den här unikiteten på något sätt? Går det eller? Det är bara att bli större och större så ingen kan bryta sig in. Vi äger ju alltid källkoden och alla våra produkter vi gör, men det kommer ju alltid finnas möjlighet för andra att kopiera det. Men vi har ju utvecklat de här produkterna under väldigt lång tid, som jag sa, i vår bakgrund. Så har vi redan för över 5 år sedan börjat utveckla. Så det är väldigt lång tid vi har tagit fram de här produkterna. Och om någon annan ska konkurrera så kommer de behöva väldigt lång tid på sig för att ta fram liknande produkter och konkurrera med oss. Och då har ju vi lång tid på att kliva ännu längre fram och ligga före hela tiden. Det är vårt mål. Om man går tillbaka till det här initiala exemplet du drog med tåget och liksom... Mm-hmm. Kan du lite förklara för mig, var kom ni in i den här kedjan med tåget som inte kommer och så vidare? Mm-hmm. Är det att ni skickar ut informationen eller att ni mm-hmm. styr mm-hmm. eller vad? Ta vår kund Bussakuten som använder våra produkter. Då har ju de en förarapp mot sina förare som... oavsett om de har sina egna fordon eller om de använder underleverantörer, så kommer de kunna använda den här appen. Och på så sätt kommer vi kunna plocka ut realtidsinformation och beräkna ankomsttider automatiskt. Och det här är information som de sen delar med sig ner till sina kunder, som sen kan ge ut det till slutresenären i slutändan. Så att slutresenären behöver inte stå och frysa, utan de vet att ersättningsbussen är här om 2 minuter. Mm. Och då blir det helt plötsligt mycket varmare att stå där och vänta. Men där är det ett informationssystem. Det styr inte trafiken. Nej, exakt. Men det är, i systemen så ger våra kunder möjlighet till sina kunder att logga in och ta del av allt det här i realtid. Så det är väldigt enkelt för deras kunder att ta del av den här informationen och sen bara ge ut den vidare till folk som står vid perrongen. Nu går ni med en halv miljon, har en omsättning på 500 000 ungefär i kvartalet, och ni tjänar en tredjedel eller någonting sånt av det. Och ändå så har ni tagit in 5 miljoner kronor för hugade spekulanter. Vad ska ni göra med de 5 miljonerna? Det är som våra mål vi satt upp där, att vi ska öka på våran sälj- och marknadsavdelning och etablera oss på den svenska marknaden. Och sen också blicka ut för en eventuell internationell lansering. Mm. Och då anser vi att det här kapitalet kommer räcka långt för det. Men då kan man förvänta sig lite sämre resultat framöver, för lönekostnader till säljare brukar ju gå via den där kurvan som du visade, som alla andra hade och som ni slapp. Alltså. Exakt, men säljarna kommer ju även producera nya kunder som producerar nya inkomster, så förhoppningsvis kommer det fortsätta upp. Det är det som är klon. Alltså. Mm. Tobias Bäckman, stort tack för att du kom tack hit väl. Och får en varm tack så mycket. Och nu, Tobias, så går du vidare för att bli intervjuad, och vill ni ställa frågor till Tobias så ska ni göra det på e-mailadressen ngmlive@leica.se. Och den här sändningen finns på både Twitter och Periscope. Och då är det alltså intervju nummer 2 från spel- och IT-segmentet. Det är Transiros vd Tobias Bäckman som har kommit hit. Korta beskrivningen om er är att ni erbjuder molnbaserade produkter till transportbranschen. Kan du utveckla det? Ja, det är olika produkter som ger möjlighet till våra transportbolag, våra kunder, transportbolag, att effektivisera sin verksamhet med olika produkter som vi har, bland annat för deras förare, slutkunder, resenärerna, och uppföljningsprodukter där du på ett enkelt sätt kan göra uppföljningar via rapporter, statistik, allt för att du ska kunna effektivisera din verksamhet och modernisera transportbolaget och hänga med i framtiden. Och gick programmen på högvarv igår apropå det här snökaoset som plågade Stockholm? Ja, det är absolut. Vi har ju en kund bland annat som jobbar med ersättningstrafik, och de hade väl ganska mycket att göra igår, men även bussar hade ju svårt att ta sig fram, så att våra produkter användes nog en hel del igår. Mm. Vi har en tittarfråga från Tony som undrar vad det innebär att produkten är molnbaserad och vad det finns för fördelar kontra nackdelar, lägger jag till. Men fördelar jämt emot andra typer av tjänster.
Ja, molnbaserad produkt innebär ju att det ligger på internet och det är inga produkter som behöver installeras på några servrar ute hos kunderna, utan det är väldigt lätt att komma igång, väldigt låga startkostnader och det kräver heller inga uppdateringar. Du behöver inte komma ut och uppdatera ute hos kund på servrar eller liknande, utan uppdateringarna skjuts ut automatiskt och kunderna kan ta del av dem på en gång. Så allting för att förenkla deras vardag så har vi molnbaserade produkter och det är jämfört med vanliga produkter som installeras. Finns det någon nackdel i form av att internet kan tappa sin koppling eller något sånt som ni måste justera för? Du måste absolut ha en internetuppkoppling för att komma åt våra produkter. Men i Sverige är ju väldigt framåt inom internetuppkoppling och det finns nästan inga bolag som inte har en stabil och bra internetuppkoppling idag. Mm. En av punkterna i din presentation som jag såg på en av sliderna var framtiden. Och där tog du bland annat upp att ni ska etablera er på den svenska marknaden och undersöka internationell lansering. Vilken nivå har ni nått när ni har etablerat er på marknaden? Eller vad måste ni uppnå för att ni ska kunna säga att ni har gjort det? Transportmarknaden består idag av flera olika segment. Och vi har redan segment idag som bussbranschen, vi har tågbranschen och vi har även taxibranschen där vi har kunder idag som använder våra produkter. Och målet är att vi ska etablera oss i hela transportbranschen, ha kunder i alla sektioner och ha flera olika kunder inom varje segment som använder våra produkter. Och då kommer vi anse att vi har etablerat oss på den svenska marknaden och kan sälja vidare enkelt eftersom vi har redan kunder som bevisligen uppskattar våra produkter. Och undersöka internationell lansering då, vad innebär det? Det blir ju att till en början se över möjligheterna och vad det finns för efterfrågan i eventuellt Skandinavien. Och sen om vi märker att det finns en efterfrågan av våra produkter, även där går ut ännu mer internationellt. För att funkar det i Sverige och Skandinavien så ser vi att det kommer inte vara några problem att gå i hela världen. Och tanken är då att börja smått i grannländerna för att sen i så fall växa utåt? Korrekt. Okej. Ni ska lista er på NGM, Nordic MTF. Varför går ni till börsen nu? Ja, vi har ju fått in väldigt bra och stora kunder och för dem är det väldigt viktigt att leverantörer är väldigt transparenta och det ser väldigt bra ut och ger bra förtroende att vi som leverantör är ett börsnoterat bolag. Så det är en av anledningarna till att vi går upp på börsen idag. Behövde ni också en kapitalinjektion? Har det bidragit till beslutet? Det har självklart varit ytterligare en anledning till allting. Att för att vi ska kunna uppnå de här målen så behövde vi det här kapitaltillskottet. Och nu har vi fått det och det kommer nog inte vara några problem att uppnå de målen vi har satt upp för oss. Och det är en emissionsvolym på 5 miljoner kronor. Korrekt. Det. Ja. Vad ska det användas till? Ja, det är som jag nämnde, målen. Vi ska öka på vår sälj- och marknadsavdelning för att kunna etablera oss här i Sverige. Och sen även för att blicka ut för en potentiell internationell lansering. Det är där de pengarna kommer använda främst för. Mm. Och varför Nordic MTF då? Ja, det är en väldigt trovärdig börsmarknad. Och eftersom vi vill återspegla en trovärdighet mot våra kunder så valde vi NGM. Mm. Stort tack Tobias Bäckman för att du kom hit. Ja, lycka själv. Till. Tack så mycket.